Hur har ni det här i Kristinehamn med såna här telefonförsäljare? Har de hittat er här också, eller? Ja, de ringer och stör. Irriterande. Ja, alltid så ringer de, så kan de alltid erbjuda något billigare. Så ja, hörde, vi kan erbjuda dig ett billigare telefonabonnemang. Ja, jag har ingen telefon, säger jag. Så slänger jag på luren i örat på det. Det brukar bita rätt bra faktiskt. Men så var det en sån här försäljare som ringde på ett nummer där, så svarade i andra änden. Hallå. Och han hörde att det är ett barn som svarade, så han säger: hej på dig lille vän, har du pappa hemma? Kan jag få tala med honom? Nej, det går inte. Han är upptagen. Jaha du, men har du mamma hemma då? Kan jag tala med henne istället då kanske? Nej, det går inte. Hon är upptagen. Jaha du, men har du någon annan vuxen där? Mormor här. Ja, men då kan jag prata med henne istället då. Nej. Men lille vän, vad gör alla de här vuxna som är så upptagna? De letar efter mig. Underbart att de ska börja köra med det. Hela Sveriges Lotta, är det inte så? Ja, 66 kilo. Det är bara att välja och vraka. En gång i tiden så var du med Stefan Borsch. Var det inte så att börja lite egentligen? Ja, alltså det kan man nog säga. Egentligen startade som körflicka till Bosse Parnevik. Då gick jag på musikskolan i Stockholm och hade det som extra jobb för att finansiera mina studier. Men ganska snabbt, 85, så började jag som keyboardist och körflicka kan man säga till Stefan Borsch och Anders Englers orkester. Med bokare från Kristinehamn, den legendariska Pelle Nilsson, nöjeskonsult AB. Ja, det var rätt så många år du var inblandad i det, va? Ja, först var det var nog i 2 år jag spelade med Stefan Borsch och Anders Engberg. Sen blev jag gravid. Och jag gifte mig och blev gravid och skulle ägna mot bara familjelivet. Jag blev klar på musikskolan. Och sen mitt i alltihopa det här så kom det en sån tuggummilåt som förändrade mycket för mig. Ja, det måste ha varit stort. Ja, det kan man ju säga så här, vad det nu är, 20,
4 år senare att det är klart det var stort. Just då var det faktiskt inte så stort. Därför att alla som har fött barn vet att då har man liksom centrum någon annanstans. Och så var det även för mig. Ja. Men sen så har du ju blivit programledare och massor med grejer. Fråga, hur hinner du med allting? Ja, det är absolut inga problem att hinna med alls. Och just nu så har jag haft ett fantastiskt trevligt röj med allt från stormiga julotta på Liseberg där vi har fått tampas väldigt mycket med vädret. Och det, vi har hållit på med att spela in Melodifestival-låt, för det ska det bli i vår med Christer Sjögren. Och sen har det varit julkonserter nu, och så är det lite uppesittare och lite jubileumskväll och lite berg flyttar in och sånt. Men jag var så väldigt ledig innan. Nästan i 2 månader så var jag helt ledig här i augusti, september, halv oktober. Så jag har fortfarande massa energi kvar. När du inte är ute så här, om du har 2 månader ledigt, håller du på över och sjunger och grejer, eller är det rutinen? Nej, det gör jag inte. Fast jag sjunger alltid. Så att egentligen kan man inte säga att jag inte sjunger eller sådär, för jag sjunger alltid. Även i duschen? Ja, det är inte så himla bra akustik i våran dusch, kan jag säga. Men i skogen, och jag sjunger på stan. Det är väl egentligen enda gången av mina döttrar brukar skämmas för mig. Det är när jag märker inte själv att jag sjunger. Så det, då brukar de faktiskt... Du ger nu inte intresse i alla fall då? Ja, det är ett... Man ska jämföra, det är så fruktansvärt naturligt. Däremot kan jag reagera. Jag vet att jag klev in på gymmet och så var det en kvinna som gick och sjöng. Och då vet jag att jag tänkte, hon sjunger. Och då kom jag på parallellen med mig då att... Så den låter ju också alltid när någon kommer in. Så, men det är trevligt. Senast du var här, då var det cykelns dag och ösregn. Idag slipper du regnet i alla fall. Ja, men du, jag har väl haft mitt regn den här decembermånaden, kan man säga. Nej, det får vi hoppas. Vi är inomhus i alla fall. Ja. Det här att du är ute med en julshow, så är det ändå speciellt, jag tycker väl. Ja, alltså det är väldigt, väldigt roligt att musicera med andra. Givetvis så får man ju en connection med publiken och upplever musiken tillsammans med dem. Men att musicera med levande musikanter och med kollegor, det är väldigt, väldigt skoj. Sen tycker jag, måste jag säga, jag har upplevt en sak som jag inte har upplevt för några år. Och det är att vara gästartist. Det är jättetrevligt att inte vara ansvarig utan vara gästartist. Och man kommer in i logen och så... Det finns det vatten, det finns liksom handdukar. Jag känner mig så lyxig. Ja, du har väl varit och bytt om i många garderober genom åren, tänker jag. Att jag har bytt mig genom många garderober, ja. Ja. Fast ikväll kommer det faktiskt bli en liten kavalkad. Julkläder är ju speciellt. Får jag hämta en som är hiskelig? Ja, absolut. Ja. Vi ska sjunga tillsammans, Sonja och Cecilia och jag. Och då gäller det att det ska matcha lite grann ihop. Och just den här klänningen har, eller vad säger man, dräkten har en ganska rolig historia. Där Kiki, Bettan och Lotta, vi hade de här vid någon fotografering med olika färger. Och det här var min färg och den har man inte på sig varje dag, kan jag säga. Så den hängde in i garderoben och där fick den hänga ända fram tills en av döttrarna skulle få Halloweenfest. Och tänkte den kvällen vara djävul. Och då frågade hon, snälla, kan jag inte få låna den dräkten? Och det passade ju perfekt. Det var ju bara lite svarta hon och så. Och den kvällen, hon var någon 17 år. Den kvällen så träffade hon en kille som hon blev väldigt, väldigt, väldigt förtjust i. Och när jag något år senare skulle ta fram den här dräkten igen och ha den på mig, så upptäckte jag att min dotter förmodligen hade ägnat sig åt en hel del hångel. För den var nämligen nött på ett speciellt ställe. Ja, så kan det vara. Ja. Det syns inte om man stänger jackan. Nej, och rött ormskinn är inte så många som har haft på sig. Nej, jag vet. Men den är lite sådär. Det är lite roligt.
Det är skoj, lite skoj med, alltså normalt är man ju så, så att det är lite skoj med spektakulära kläder. Det här att du ska... Jag kommer inte ha någon kontakt med mitt barn längre, kan jag säga, när jag har berättat den här storyn. Det här att du ska med Slagerfestivalen igen efter ett tag och var i lag med Christer Sjögren. Mm. Vad gulligt när du säger, var i lag med Christer Sjögren. Ja, nu tänkte inte jag på gamla historier så. Nej. Och det har väl passerat för länge sedan i alla tider. Ja, det har ju gått 20 år sedan. Ja, borde ha hänt. Ja. Hur känns det då att sjunga? För det blir väl en ren duett antagligen då? Det är en duett vi gör så. Nej, det känns jättekul. Det är Lasse Holm och Dille Didriksson som har skrivit låten. Och både Christer och jag har fått frågan massa år. Man säger alltid, och lite grann så där, så att man bara till slut tror att man säger det och inte menar det. Att man ställer bara upp i Melodifestivalen om man får en bra låt. Men här var det faktiskt. Alltså det var verkligen så. Det är en jättebra låt, så att då känns det som att känns det roligt. Känns det roligt att få en låt till. Vad är det för stil på låten? Ja, frågar du mig så säger jag nog att det är lite det är jättesvårt att förklara, men lite eurodisco, fast ändå inte. Väldigt lätt att hänga på och sjunga. Det blir en sommarslagare antagligen då? Ja, vad svårt att veta, men alltså, när man kommer till första refrängen, då kan man sjunga med. Det är bra slager. En tomte skriker ut i vindstadens ljus av iskall blå neon. Ett bröstet hjärta ler, ett bittert flin av hån. Jag blundar bort ett slag och ser blott du och jag. Jag tror på sagan nu, jag tror den vänder dig. En vinst på lotteri, jag tror det blivit för. Så mot alla odds, min vän, för att jag älskar dig, för våra drömmar skor. Min älskling, gott nytt år. En skitter och sparkar, en sprayburk och snö. Mötte en väktare och åkte på spö. Sen tittar jag upp i ett par ögon blå. Nöjd att jag hamnat. Så stil, du var kungen av stil. Och vem vill vara ensam med julaftonskväll? I hönor i skåna som vandrade fåren. Vi kysser sig gatan och hönor våra hår. Och tar vi ett vänner, tar vi ni för änglarna vårt liv. Det är sång om fred och frid i rosens liv. Kalla mig pajas, men se på dig själv. Hur kan du tro att jag älskade dig? Och ta i ett femte kören i för änglarna vårt liv. Med en sång om fred och frid i julens tid. Jag tror på sagan, min vän. Jag tror på kärleken.
för våra drömmar skål, för älskling för oss två. Och sorgen vänder kören i för änglarna vår tid. Det är en sång om fred och fri. Fantastic Four, och så säger jag tre. Lite mysko, va? Ja, vi har en kille, han håller på att göra såning. Han värmer upp och grejer så att han kommer sen. Ja. Det blir bra på scenen sen, i alla fall. Då. Ja. Ska ni berätta lite om vad ni håller på med?
Det tycker jag. Fantastic Four, det är fyra killar som körde bästa från 50-60-talet. Det började mycket med att vi bara körde Motown och nu kör vi det bästa från den perioden helt enkelt. Det är Elvis med andra ord då? Nej, inte Elvis, men mycket av de här gamla 50-talsgrupperna. Inte så mycket soloartist utan mer Temptations, Four Tops, Platters. Det är mycket stämsång alltså. Mycket stämsång. Mm. Ja, och stegen också. Det blir ett annat steg och så. Ja. Lite mysigt, ja. Ja, och lite smoking. Och så. Vi gör väl alltså den svarta musiken som vill låta vit. Som Blue Moon, till exempel. Ja. Och typ sådana låtar. Why Do Fools Fall In Love. Ja. De svarta, när de gjorde den, liksom den vita delen, då blev det... Ja, nu är det typ det vi kör, kan man säga. Oh. Sjukt bra, det är sjukt svängigt. Ja. Det är lite ifrån Grease-stilen och sådana här grejer också då, om man säger. Oh. För det var ju mycket, en del låter har ju den stuken med mycket stämmer och sånt där. Och lite. Ja, det är mycket den här happy music-stilen här. Ja. Det är ändå inte riktigt Grease. Det är lite mer sofistikerat kan man, om man kan säga så. Lite mer åt de här Motown-grupperna. Ja. Hur kom ni på att ni skulle börja med det här då? Bra musik. Ja. Vi har ju kört massa andra saker innan, men vi fastnar för det här. Det är en utmaning att köra låtarna, så ser det som är kul också. Ja, och ni har väl otroligt stor ålderskull på publik egentligen också. Ja, det är från 3-4 år till 99, så att det är perfekt. Mm. Det är perfekt för just den här publiken som är här också. När ni är ute och turnerar, så är det ofta att ni är på stora galor och sånt där, eller kör ni själva också då? Eller? Ja, men emellanåt, det kan vara olika tv. Som nu då. Eller Bingolotto eller vad det kan vara, Nyhetsmorgon. Vi firar 10-årsjubileum i år. Ja. Så vi uppträdde med en symfoniorkester i Norrköping. Så det är olika delar. Och sen är det mindre privatfester. Ja. Så är det blandning då. Det här och sjungit en symfoniorkester, det måste väl vara häftigt, va? Inte det? Det var ju hur häftigt som helst. Ja. Det var en av de häftigaste vi gjort, tror jag, faktiskt. Ja. Det var riktigt ballt. För då måste ju nästan håret på ryggen resa sig då. Ja, man har 28 stråkar som sitter på ena sidan och matar, då blir man nästan lite sugen. Ja, så låter det så hur bra som helst. Ja. Med och peppad. Mm. Vad kul när man tackade av också, när vi gick av från scenen efteråt. Mm. De var ju så många liksom. Tack. Det tog aldrig slut. Det tog ett par timmar, tror jag. Tack, aldrig slut. Vad är det här när ni är ute som nu, den här julturné och såna här grejer? Väljer ni musiken lite med julprägel också då? Vi har en jullåt som vi kör. Frosty the Snowman. Som jag gjort en egen tappning på. Daniel sjunger väldigt bra falsett. Väldigt hög sån här Sugar Babe falsett. Ja. Så vi kastar in en sån i den. Och så. Ja. Så det gör vi. Vad har ni för framtidsgrejer? Är det några revisionslager och grejer på gång eller något sånt? Nej, inte nu. Alltså, den här nästa år. Men vi får se. Vi har en bra låt som vi ska försöka bolla in till nästa år. Något som ni skriver själv eller? Ja, vi har kan man säga. Jo, det har vi gjort. Så att vi hoppas på, vi får väl ta det 2013 eller det. Precis, så nu håller vi på med en skiva. Ja. Sen håller vi på att spela in. Så det känns kommer det bra. En av låtarna kommer vi köra ikväll. Man number 5, som är lite 50-60-tals tappning istället då. Ja, det blir lite annorlunda, ja. Och hur på det viset, ja. Det funkar ju så himla bra live. Det är helt fantastiskt. Du måste stanna och kolla för att se vad som händer. Det här att ni letar låter, så är det något speciellt sätt ni letar låter på, eller är det bara att ni får ett infall, den där låten måste vi ta och så vidare? Det tar väldigt lång tid att hitta. När man gör om en modern hit till gammalt stuk, så tar det väldigt lång tid. Det har tagit år, jag tycker. Man kan inte bara plocka in vilka låtar som helst. Man får liksom bolla lite och känna på. Och sen ska det passa någon röst i bandet. Det ska kännas genuint. Och sen ska det låta som en ny hit. Och inte bara som en version. Liksom. Så många... Har ni givna stämmer i alla låtar så att ni vet att den där passar perfekt? Så vi bara hänger på och sen är en tagning i stort sett, eller? Ja, alltså på Mammon blev en sån låt. Ja, den satte den för oss helt naturligt. Satt vi på en timme, bara rakt in, bara blåsa in. Liksom. Precis, det är olika låtar och vissa får man arra väldigt mycket med körstämmen så att det låter riktigt bra. Ja. Så att det är olika låtar. Är ni skolade på sånt här allihopa eller? Ja, vi har alla någon slags bakgrund. Precis. Då är det inte så svårt egentligen då. Det är lite fusk där. Det är bara att köra. Ja. Det är bara att köra.
Får skriver ni ner på noter och sen är det bara ut och köra. Ja. Så alltså, mycket noter brukar vi inte köra på görandet ja. Mest, ja. Mestadels. Mm. Det som låter bra, det låter bra liksom. Ja. Jag har gått på musikskolan här i närheten, i Örebro. Ja. Ja. Där har jag till i 5 år. Lärt mig lite noter. Ja, sitter det väl. Ja, sitter kvar en del. Ja, vi får ta önska lycka till. Och den här skivan, är en jubileumsskiva den håller på med då, eller? Nej, det kommer inte bli en jubileumsskiva, utan det kommer bli vår andra platta som kommer att göra stort väsen av sig över landet. Ja, så beware. Ja. Beware and welcome. Det ska bli spännande. Ja, okay. Mm. Lycka till ikväll då. Tack. Tack så mycket. Tack. Tack. Mumbo number 5. I said 1, 2, 3, 4, 5. Everybody's in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice. I really don't wanna be bought like I had last week. I must stay deep because Target's cheap. I like Angela, Pamela, Sandra and Rita. As I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really make you my lord. To be flirting is just like sport. I say in a good night, it's all good. I let me dump it. Oh, a little bit of money got in my life. A little bit of beer got by my side. A little bit of weed, that's all I need. A little bit of G, that's what I see. Oh, a little bit of sand right in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Jump up and down and move it all around. Shake your head to the beat, put your hands on the ground. Take one step left, one step right, one to the front and one to the side. Clap your hands once, and clap your hands twice. Well, if it looks like this, oh, that's alright. A little bit of Monica in my life. A little bit of America by my side. A little bit of weed, that's all I need. A little bit of G, that's what I see. Oh, a little bit of sand right in the sun. And a little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you, it's there, man. Here we go. Was it all I had to move to the other side? Tack så mycket. Fantastiskt. Oj oj. Alltså vilket gäng ni är här ikväll. Det är helt otroligt. Vi kan ju absolut redan nu konstatera att ni är den absolut bästa publik vi har haft idag. Bra där! Hörrni, vi måste ju faktiskt ta tillfället i akt och framföra en liten låt som Ray Charles gjorde en gång i tiden. Och nu är det faktiskt så här att pojkarna har repat och repat och repat hela långa dagen på en liten koreografi som vi tänkte att ni kommer, ja ni kan haka på den. Är det okej? Bra där! Gör bara som pojkarna gör. Maestro, shoot! Vi ställer oss upp allihopa. Ja, upp och stå. Bra där. Är ni med oss? Well, I heard about a fella you've been dancing with all over the neighborhood. So why don't you ask me, baby, did you think I could? Well, I know that you look a little side to side. Jingle fingers having tonight. Let me tell you, baby, I want to show you how to try. Do it right, uh-huh. Do it right, do it right. I'll be sure to walk up again. Oh,
för att en dåre let me see you shake and tell för come on let me see you shake and tell för come on let me see you shake and tell för oh to a star shake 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 baby now I gotta loop the loop shake it up baby now I gotta loop the loop the let me see you shake and tell for bend over, let me see you shake and tell better. Come on, let me see you shake and tell better. Come on, let me see you shake and tell better. Come on. Mina vänner, pojkarna kommer utföra sin dans. Ni är likadant och vi gör den nu. En dyrig twist. Här är du fly. Här är du swim. For jordens barn.